Efter torsdagen kunde talman Andreas Norlén bocka av ytterligare ett sonderingsfiasko. Det var inte så förvånande att Annie Lööf inte skulle lyckas med sina sonderingar eller hitta en lösning på situationen. Att hon inte begär mer tid tyder på att hon helt enkelt inte kommer längre, säger Expressens statsvetare Jenny Meidstam. Andreas Norléns telefonrunda med partiledarna efter mötet som pågick under cirka 1,5 timme och inte resulterade i någon ny lösning för att bilda regering. Brydde sig inte Norlén ens om att möta pressen, som han gjorde efter att M-ledaren Ulf Kristersson och S-ledaren Stefan Löfven gav upp. Istället lät han meddela att han nu kommer ha en telefonrunda med partiledarna och hålla en pressträff klockan 10 på fredagsförmiddagen. Så kommer talmannen att agera på fredag. Nu är alla mycket undrande över vad talmannen ska ta till för strategi härnäst, säger Expressens statsvetare Jenny Meidstam. Hon ser två scenarier framför sig. Nästa logiska steg är nog att han kommer försöka puffa på processen, och då är frågan om han beslutar om en omröstning för Stefan Löfven som statsminister, trots att Stefan Löfven inte vill det. För att de här fyra omröstningarna innan ett nyval ska betas av, säger Jenny Meidstam, ett nyval som Andreas Norlén tidigare sagt att han vill slippa till varje pris. Ett alternativ till det är att Stefan Löfven eller Ulf Kristersson ger sonderingsuppdrag, men där tror jag att det är för nära inpå. Det behöver få gå lite tid, säger Jenny Meidstam. Annie Lööf sitter på nyckeln till regeringsfrågan. Under sin presskonferens pekade Annie Lööf ut Socialdemokraterna och Moderaterna som bromsklossar till en regeringsbildning, på grund av att partierna vägrar göra avkall på statsministeranspråket. Men Annie Lööfs agerande är också en orsak till låsningar och blockeringar, menar Meidstam. Hon är också problemet i och med att hon inte vill välja sida. Och vi har länge sagt att hon sitter på nyckeln för att lösa situationen, tillsammans med Liberalerna. Det kvarstår, men hon vill att Alliansen ska fortsätta hålla ihop som en enhet, och samtidigt att Socialdemokraterna ska stödja det, utan att få en socialdemokratisk statsminister, säger Jenny Meidstam.